10% brukar de vara typ 6 rundor i 24 timmar eller 24 timmar. Okay. Höger och C, va? Höger och C. Låter som en bra höger och C. Till Gulag med andra ord. Ja. Va? Till Gulag. Jag förstår inte referensen, men okej. Okay. Det är ett Gulag-läger där. Ah. Om du tittar åt höger när vi kommer till C, så kommer du se ett Gulag-läger. Jag tror faktiskt det mer är ett boot camp, military camp. Nej, det är Gulag. Vi har bestämt det. Hur mycket användes Gulag-systemet egentligen under andra världskriget? Det känns mer som en 30-tals och... Du får ju lägga flera olika begrepp i det här. Därför att Gulag var ju dels för politiska fångar, men Gulag var också ett läger för helt vanliga brottslingar. Ja. Där man tyckte skicka dem på hårt arbete i ogästvänliga regioner. Och det är en gammal rysk tradition. Det var, de slutade räkna träd på 20-talet. För det känns som att det var inte så mycket vanliga brottslingar som skickades under kriget, utan de behövde man i bataljon, eller? Ja, alltså vanliga brottslingar skickades ju ofta till straffarbete eller något sånt där, och det var ju ofta kvar redan var. Men eller till vissa gulagläger också, men ursäkta. Soldater som straffades skickades till straffbataljoner. Varför heter inte vår pluton straffbataljon? Ja, för att den heter en svensk tiger. Jag vet, men... Titta, alltså vakttorn, taggtråd, nedgångna baracker, det där är ett gulag. Ja, men alltså taggtråden är för låg. Det där är ju skyddande taggtråd, inte en innehållande taggtråd. Det är Sovjetunionen, de har inte tillräckligt med taggtråd. Jävlar, en M1441 som sköt igen min besättning. Ja, där dog jag, fanskapet. Vart är fanskapet? Där, jag har honom på rad. Jag har honom på sensorer. Men, han one-shotade mig. Ja. Mig två-shotade han. Jag ska se om jag inte kan smyga upp på vänsterflanken och sätta ett skott i honom. Nej, men kör! Bra, var min jävla... Var en... Critical hit. Han sköt min... Fulare i brand. Hit. Hit. Om han överlever det här nu, då kommer jag bli sur på det här spelet. Kill assist. Jag har hämnat Damon Adler. Men! Tack. Jävla japanska skåpbil ur vägen. Du kan inte bara köra in i mig. Uppenbarligen kunde han det. Hihi, Motokos Broom. Alltså japanerna och deras bepansrade skåpbilar. Eller förlåt, stål... trä... beklädda skåpbilar. Alltså, jag gillar inte det här, vi har bara ett. Snett bakom dig till vänster finns det en... Jag såg den, ser den. Håller vi C eller går vi mot Bravo? Eller Bertil? Just nu så är critical jag... hit på den och den står still. Nej, du står inte still, vad fan? Target destroyed, yes. Vi går mot Bertil. Nej, mot Bertil. Kvitterar. Target destroyed på en T26. Nice. Artilleri på Bertil. Det finns en M13 på Bertil. Jag sätter en artillerisalva på Bertil. Flygande skydd, flygande skydd, flygande skydd. Hur ska vi gå i skydd, har du tänkt? Genom att skjuta de jävlarna! Aircraft destroyed! Haha! Jag fick aircraft destroyed! Jag sköt ner en Hampdeen. Ha, träffade en Spitfire. Ha, aircraft destroyed! What? Alltså, får du rätt träff på en... Det var en överraskning, men en trevlig sådan. Ja, precis. Jag är lite orolig för att de ska flanka och ta C genom ravinen där. Ja, men... Vi har stridsvagnar där. Ja, ursäkta. Dessutom så kan vi lätt lägga oss i ett... Ah, vem har lagt en ravin här? Behöver du förslagningshjälp?
Nej, jag landade faktiskt åt rätt håll, men det var väldigt nära att jag välte. BT5 på väg mot Bertil. Jag sitter där. Jag sitter i ett flygplan. Jag tänkte skjuta ner lite av fiendens flygplan. Oj. Vill jag egna man. Jag har egna en hurrikader. Han blev sönderskjuten och sköt sönder samtidigt, okej. Men vad fan är det här för jävla fusk? Du kan inte komma och ha ett till flygplan. Så där. Jag laddar om igen. Yes, aircraft destroyed. Jag fick hurricanen. Jag fick inte kitt. Åh, fan. Oil leak. Fan också. Hit på Panzer 35. Hit på Panzer 35. Fuck, min gun är utslagen och stridsvagn M38 skjuter på mig. Fuck, min... Nu är min min stridsvagn är jävligt... jävligt sårbart läge. Och där tog han min gunner igen, den jäveln. Ah, fan, jag är utslagen. Där, jag fick i alla fall båda fientliga flygplan. Aj, min kanon är utslagen. Fan, nu... Okej, okay, Victor. Jag ser dem. Jag behöver backa lite. Sluta försöka välta mig, din jävel! Fuck! Haha, jävlar vad folk det var runt mig där! Critical hit på M13, jag skjuter den jäveln i flanken. Artilleri på Bertil. Jag har redan slängt där också. Jag har också slängt artilleri på Bertil. Den punkten kommer ju explodera. Hit, hit. Torn och förare trasigt. Det är lite kul med en pansarbil som heter Pony. Det är faktiskt väldigt passande. Pony. Pony. Hit. Jag tar min Panzer 4 då. Vänta. Jävlar, de har demoseras där också. Fan, nu glömde jag. Jag lägger nattlerisalva på Bertil. Gör det. Jag har redan gjort det. Då haven't we all. Ja, det är tre stycken där. De har... Kill assist. Den AB 40. Det är inte längre. Flygande skydd. Panzer 3B där. T26 har vi Bertil. Oh, jag har en stridsvagn M31 här. Ja, en Panzer 3B. Han är utslaget, kill assist. Jävlar, jag blev träffad av en M3A3. Jag ser den. Ska sätta ett skott, fan utslagen. Haha, du kan inte kamikasa. Åh gud vad han spinner. Critical hit på honom. Han brinner. M21. Vad fan? Nu är han död. Killar sig på honom. Jag har inte visuellt på några måltavlor. Fan, då, nu skjuter de på mig. Ta lite destroyed på en T26. T26-4 där dock. Ta lite destroyed på honom. Bra, jag lyckas backa från fientlig bombplan. Jag har en stridsvagn. Fan också. Vi har... Fan, sprängde mig. Ja, jag är utslagen. Ett. Hur går det för dig, Adler? Ja, fan. Jag är helt död. Du då, Niklas? Jag måste kolla. Jag håller på och fortfarande backar från fientlig eld. Jag kommer inte kunna hjälpa er vid Bravo. Jag tar fortfarande för mycket eld i mina försök att dra mig uppåt mot punkten. Alltså vi förlorar. Okej, Charlie håller på att ta de andra. Cesar får ta. Cesar kommer bli återtaget, men det är Bravo som är den stora fokusen. Ja. Panserjävel, dö nu! Ja, Panser 3 är snett framåt höger. Han körde ner i ett dike. Jag tror att, jag vet inte hur mycket vi behöver oroa oss för honom. Förhoppningsvis inte alls. Nu kallar han in artilleri på mig för att han är sur. Min följa efter folk. Jävla fort du kör, Niklas.
Ja. Se upp en 31 där framför dig till höger. Ja, jag kan varken röra på tornet eller köra. Best squad. Mission failed. Oh well. Jag satt ett skott mot honom. Vi gjorde bra ifrån oss igen, vilket bara betyder att vi har totalt värdelösa. Not all squad members are ready. Ja, så nu. Not all squad members are ready. Men jag håller på att uppgradera det här. Jag fick grejer för min... Är HLGR38B någonting att ha? Till vilka fordon? Pansar 4. Ja, det är den. Okay, den penetrerar mer än defaulten. Och den exploderar när den har gått igenom. Okej, okay, andra alternativ som jag kan ladda med, det är det var bara spränggranat 34, den var inte bra. Och defaulten var Kerrots PS, någonting sånt. Så bra, men då laddade jag en med 38 bilar. Den är... Till Panzer F1 och 4F1 och E kan du ha Panzergranat 40 som är betydligt bättre. Eller 38C kanske de heter. Ja, kommer inte ihåg. Bra är de i alla fall. Ja. Ska vi rusha B? Kan vi göra. Till Karelen. Cykelblött. Du kan vara cykelblött. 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 Rush B. Cykelblött. Från vänster eller höger? Från vänster. Höger, då åker man bara på den jävla ravinen. Ah. Och inte vältravinen, men sniperravinen. Jag vet vilken som avses. Jag ser den som vältravinen. Där jag automatar bägge välter i samma. Men Jonathan, ur vägen! Jag kör här! Till kula med dig! Jävlar vad en vältnummer körde för. Jag ser en historiker där borta. Eller kriteras, de tar Adam. Men det är inte direkt så ovanligt. Hade de inte gjort det, hade de inte gjort sitt jobb. Ja. Det är samma sak med sniperravinen. Hade de inte placerat sig vid sniperravinen så hade de inte gjort sitt jobb. Nej, där heller riktigt. Se upp, du blev skjuten från höger. Ja, jag fick en träff. Hjälpa dig. Höger, vi har vindskjortsdivisionen. Någon har tittat på... Fick en krit. Någon jävlar, har tittat på krigets unga hjärtan, ser jag. Passa på, menar jag. Passa på, F. M3, M3. Danger close. Critical hit. Mitt torn är utslaget. Stroj på Panzer 2-an. Jag ska vänta tills mitt torn är klart sen. Där är fan också. M3-en gör undan manöver. Hit! Ah, fitta fartangranat! Target destroyed! Där fick du! Fanskap! Många fientliga stridsvagnar. M2, A4! Ja, jag upptäcker det. Jag kommer bara se. 70 meter. Oj fan, vi har en LVT på väg in också. LVT klockan 12. Helvete! Hit på M22-an. Ja, jag har fått in nu han, jag har satt motorn på honom. Det är med M22 bakom och en framför. Ja, jag har tagit den bakom och fel på motorn, den har jag mördat. Target destroyed! Marinkåren får som tiger. Okej, okay, där hade vi... Fan, jag står här bakom er och jag försökte flanka dem och det gick hyfsat bra, men nu står jag och blir beskjuten av Panzer 4E igen. Välkommen till War Thunder, säger jag bara. Jag fick... Vad fan? Ah, de lägger artilleri på Bertil. Jag fick två stridsvagnar på vägen hit, men... Se upp bomber!
pansarmarsch, döden följer den. Fan! Kommer folk här nu? Jo, tack. Jag lägger en salva på närheten av Bertil. Det är landsförräderi att skjuta på mig. Jag tar en... Han var fort jag är av med ammunitionen. Jag vill ha den här LVTA-1-an. Jag tar en flakpanser i händelse av fientligt flyg. Åh, jag kan spana som ett bombplan. Trevligt, det gör jag. Att ett antal salvor i... Fyra är... Fuck. Fuck. Åh, jag fick en... Jag vet fan inte vad jag sitter i. Det ser ut som en brittisk Dauntless, men det kan det inte vara. Nu förklarar varför jag gick så långsamt. Det var ett lösskjutet torn. Det är en pansarvagn som jag fick köra på. Och så har fienden någon slags jävla jaktplan i luften. Det får hon sluta ha. Så kan man sluta sönder en jävla LVTA-1. Det frågar jag mig också. Jag vet inte om vi står och skjuter på samma LVTA. Det brinner antagligen. Men kan fienden sluta ha 50-11 jaktplan? Ja, fan! Oh god. Dumma lätt. Det var en 1-5-2-2. Jag skjuter en M3A1 här. Jag vill upp på B-punkt. Nu brinner han. Och jag fick hans horizontal turret drive. Det var ju trevligt. Men M22 är som inte såg mig, tror jag. Vi har fientlig stridsvagn i vår spawn. Kill assist. Target destroyed på M22. Vi har en fientlig stridsvagn i vår spawn. Väldigt nära. Ja, jag ser på holy den. Crap. Ja, det har vi. Jag är på väg upp mot Bertil nu. Hit! Jag, hit. På jag lägger automatkanon eld på den jäveln. Ha! Där fick han. Jag fick... Och där har vi fiendens... usla flygare. Fick på pansarsatt 50. En jävla stridsvagn. Kommunisten på den lokala sågen svor över de ryska flygarnas oskick och dåliga flygsinne och avsvor sig genast bra, jag fick en assist på den. Och lät döpa alla sina barn. Det är en till där bakom. Snackar ni om LVT eller? Nej, pansar 35T. Wow! Men kan man fylla på stridsammunition vid... Vid en ägt punkt. Vid span. Nej, men vid en ägt punkt. Vi ses där till exempel, kan du fylla på. Jag måste hinna fram till C innan jag blir skjuter den där STDKF eller M2an eller någon annan jävel. Ja, tyvärr inte. Jag har helt slut på mina 12 band ammunition. På 35. Gå inte i vägen nu, jag kommer med hög fart där, Jonathan. Vi har fientligt bombflyg på vägen, så du kanske vill låta mig stå där jag gör så att jag kan skjuta på dem. Ja. Jag står här och reparerar också, en 3 sekunders separation bara. Fuck! Jag blir skjuten bakifrån av M3A1, men jävlar vad jag har skjutit folk. Oh, han blir beskjuten. Vad trevligt. Sex kills. Ja, men titta, 3 av oss ligger på laget. Alltså, Tommy Ryder, jag hjälpte honom, han hjälper mig. Känns riktigt bra. Ah, där blev jag bränd. Ah. 5 ground target kill, 2 kill assist, för anses vara helt okej. Okay. Ja. Så det får du. Ja, jag fick hans... Panzer 4E där. Ja. Fick jag. Jag fick hans gunner och commander. Hans gunner och commander utslag. Snyggt. Han arbetar där. Ja.
jag. Nej, jag har honom inte i sikte just nu, så att jag kan inte... Ja, ni är där borta på den delen av kartan. Oh, okay. Fuck. Vill ni ha stöd, eller? Nej. Vi ska se. Jag hänger på er mot Adam då. Där shit, var det min sista vagn? Det var min sista vagn. Jag är inte på min sista, men vi vinner ju. Jag är hund... Ja. Oj. Kontakt, klockan 12. Jag är inne på min andra vagn. Oh, träff på pansar 4 igen. Skjut sönder den jäveln, jag vill ha hem. Mm, jag försöker. Men han jävlar, han matar på mig. Han vinner. Target destroyed, yes. Mats Mårten ska också dö, han är världens sämsta pilot. Men också skjuter den här SPD-2, 2, 3, 4, min besättning. De lägger artilleri. Jag har bara 3 här, jag försöker. Yes, jag avancerar vänster. Lägg en artillerisalva. Non-penetration. Jag är reparerad, men jag har bara 2 besättningsmedlemmar, så att... Okej. Okay. Men det ser ut, ser ganska bra ut, vi har mycket vagnar och de är ganska få, ser ut som. Dessutom så är matchen över nu. Ja, titta. Best squad. Men vad trevligt. 7 kills, 2 kill assists. Nice. 3 kills, 4 assists. Plats 2. Oh, jag var längst upp. Ja. Men titta. Ja, och sen skogsmål 4. Ja, det är riktigt bra. Jävligt många medaljer också. Och 3 research klar, men inte någonting som är... 1600 research. Ja. Stann klar med Panzer 3L nu. Ready. Jag kan göra tankkommando för den där kruven. Ah, jag hade glömt att modda min Panzer TE. Ah, ja, det får jag göra sen. Rolig omgång det där. Var inte en roffelstomp. Men... Ja. Övre och gå mot A. Jag har inte kommit in. Vad var det för karta? Kuben. Okej, okay, Kuben. Okej, okay, det fanns bara ett ställe att spana på. Never mind. Yes. Ja. Det är så konstigt när ibland när det bara är så att ja, det är för lite kublockpunkten så att jag tar väl Panzer 4 ändå. Hej Niklas. Hej hej. Vi bägge vänder ifrån. Ja. Fina vagnar. Jag satt ett antal träffar i en Panzer 2C här. Han är väl så på Adam. Krittigt på en A13M Mark 1. Mm, jag fick ett antal bra träffar. Vad? En S35 att träffa mig. Stuart destroyed. Någon penetration på S35 jäveln, va? Krittigt på Panzer 4T. Ja, fan, hon fällde mitt träd. Trädet är framför mig. BT7a, fan. Helvete. Sänkte jag tror precis bakom Adam. Hit Adam. Jag står så jävla exponerat här. Target destroyed. Siktar en, 2. Fuck, critical hit. Fuck. Jag backar och hoppas på att jag kommer undan i tid. På all min ammunition på det här viset ju. Ja. Jag har en 25 sekunders reparation jag måste göra här. Där har vi den. Ja, fuck. Död.
Jag har inte rätt slags kanon för att stå här och göra. Jag lägger en artillerisalva på dem. Det gör jag också. Det här också. Är det sista matchen, jag behöver fixa en sak efter det här dessvärre. Jag har inget annan damage, fan också. Critical hit, jag fick gunnen på Panzer 4C. Hit på Panzer 4C. Kill assist på Panzer 4C. Jag behöver fixa en liten sak här, så jag kommer vara AFK i någon minut bara. Standby. Fan, där uppe står den jäveln också. 24 sekunders reparation på jäveln. Där har jag... Jag fick hans loader i alla fall. BT5. Reservtanken som dyker upp alldeles för ofta i på högre nivåer för att det ska vara... Min kanon åt bajs. Target destroyed. Aj, kör in mig, Niklas. Ja. Jag ger mig upp på punkten nu, för vi måste ju fan ta den. Ja. Jag är på punkten, men vi tar den ändå inte. Då är det någon annan på den också. Där står det BT5-jäveln. Och så skjuter han mitt... Target destroyed på honom. Ah, ja. Jag tar flack på han. Nej, det, han var inte så. Ensam. Han var inte den ensam jäveln på punkten. Ah, ja. Så. Så. Ja. Jag tror han står, jag tror att han står nere på liksom på baksidan finns det en det finns ju en bergskam eller vad man ska säga på punkten. Delar av punkten är nedanför den och gömmer sig på baksidan. Jag tror det är där de står och håller. Alltså jag står precis nedanför den. Jag ser en Panzer 3B här. Ja. Jag ser 1, 2, 3, 4, 5 taggar nu. En S35 och sånt. Noll. Medan jag var AFK så kanske jag hade ett plan in i min stridsvagn och gjorde inte någon som helst skada. Det är verkligen roligt. Tar vi A. Yes, vi rör oss mot Adam. Äntligen. Såja, target destroyed. Ah, fan. Två fientliga flygplan. Junkers och Hurrikan. Critical hit på en Tetrarch. Hit på Segan Tetrarch. Laddar om, men fuck! Han brinner. Target destroyed på en Tetrarch. Ja, jag tar en massa träffar nu. Kill på S5. Hit på Stuka. Hjälp någon! Jag är på punkten och skjuter. Ha! Du tycker en BT5 upp också. Critical hit på Stuckan. Critical hit på en M2A4. Nu fick en BT5. Aircraft destroyed, Stuckan är nedkämpad. Fuck, där är utslagen. Helt och hållet. Nej, jag har inkommande en... Inkommande fientligt attackflyg på Panzer 2. 6-3-1. Ja, då är du död. Den är bra. Jag är på sist, min sista... Jag trodde jag var utslagen, men jag hade glömt att jag inte hade börjat med den här. Vad fan? Lack. Crash. Critical hit på Panzer 3. Bravo. Ah, nu håller vi fan. Spela jävligt för mig. Nej, men du får ju rejoina om du går in igen. Ja, då måste du bara lyckas vara död på. Hit på Panzer 3. Jag fick en freeze detected. Du blir beskjuten, men... Ja. Plus en restart. Ät 20 mm kanon, nazistjävel. Ja, det är ett bra ställe. Fuck! Det är dåligt läge att byta besättning så här. Det är ju det. Man vill ju inte göra det när man faktiskt har en jävla massa eld, eller hur? Wee! Ah, fientlig Hankel! Som
Crash, inte kraschar i backen, nej. Du tar inte game. Okay. Laddar om och förbereder för beskjutning av Henkel på återkomst. Jävla okej, spektator mode. Dö Henkel, dö! Nu måste vi tillbaks till punkten. Jag sätter lite artilleri på dem där. Uppfattat, jag rör mig efter Adler. Hit med artilleri. Hit för mig med. Target, vad fan, target on damage med artilleri. Nej, jag har ingen ammunition kvar. Jag spawnar in i air battle. Hit med artilleri, hit med artilleri. Ah, fan också, jag... Men jävla trädet tog träffen. Critical hit. Alltså, stopp! Skogsmodern var precis framför mig. Förlåt. Nu, jag står här och byter berättning. Jag står här och både har 40 sekunders reparation och byter besättning. Jag ska vara glad att jag kan hjälpa dig här, för nu har jag tagit allt. Vänta, jag kommer att hjälpa dig, Mård. Jag kan hjälpa Mård, för jag har ändå ingen ammunition. Target destroyed. Tack, så. Nu blev det 4 sekunder helt plötsligt. Critical hit. Fuck, kanon utslagen. Jag kommer att ställa mig... Ah, nu bytte jag besättning, helvete. Critical hit på M1340. Mm. Om du kan köra lite längre fram för att skydda mig. Ja, ah, perfekt. Jag hade ändå ingen ammo kvar så. Target destroyed på honom. Nice. Jag blev knocked out av artilleri roligt nog. Jag måste stå här och reparera lite. Ja, jag med. Gör så. Vi måste in i själva zonen för vi förlorar snart. Vi tar ju inte zonen. Vi har nog redan förlorat det. Men jag tror att den där PT5-man runt hörnet står i zonjäveln. Critical hit på honom. Han brinner. Kill assist. Nu tar vi zonen. I nådens tid, verkligen. Alltså om vi lyckas vända det här, då kommer det vara halvt episkt. Det kommer vara helt episkt. Får jag kompromissa och säga 0,75% episk? Nej! 0,75% episk är det inte. Nej, det blir hopblandning i mitt huvud med en procent och... Andel. Gäller det. Den är lite agen. Punkten är lite agen. Episkt. Nej, det är episkt om vi vinner. Nej, men alltså, grejen är ju att vi måste ju hålla skiten tills de... Okej, å andra sidan börjar de ha bara 1, 2, 3, 4, 5, 6 man vid liv medan vi har... Jag avancerar längs med höger flank och försöker... Jag tror vi har fler vagnar vid liv, folk som har... Jag tänker avancera längs med höger flank och distrahera fientliga skyttar på avstånd. Det är en SA-38 som hänger på mig i det också och vi har flygare också som... Jag har visuellt på A. På AMR 3-5. Target destroyed. Nice. Stridsvagn förstörd. Först en träff. Vi har en Panzer 35T som står då i... Ja, jag ser honom. Gömmer sig. Okej, det här var ju inte en rosselstomp om vi säger så. Väldigt det här är den tajtaste... Ja, absolut. Best squad mission accomplished. Ja. Grymt. Ja, fem destroyed. Det kraschade för mig, men... Du kom på etta i laget. Ja, titta. Jävlar. Jävlar vad många medaljer jag fick också. Jag måste dessvärre logga ut och fixa en sak som var ett litet misstag jag råkade göra innan det här. Men vi får se om jag fortsätter spela War Thunder när jag fixat det och hur lång tid det tar. Toodles.